Det här är Viktor. Hej och välkommen till Idol. Tack så mycket. Nu ska du liksom kliva in i hela den här cirkusen med tanken. I know. Hur känns det egentligen? Att kunna leva på min musik och göra det jag älskar, det betyder mer än hela världen för mig. Och för min familj. Faktiskt. Jag har inte klarat av så mycket i mitt liv, om man säger så. Jag är riktigt queer typ, så det är dags för mig att klara av något nu. Mitt liv, det har varit lite skakigt kanske, men kämpa varje dag för att bli en bättre människa och fixa alla snedsteg ut. Jag hade ett väldigt tungt missbruk. Jag kom ur det för ett år sedan ungefär. Det går åt en dag, jag tänker på det i sig, men det är... Det är tungt. Ever since I was 8 or 9 I've been standing on the shoreline. Det var många faktorer som fick mig att missbruka. Det var mycket. Som sagt, jag är väldigt, inte känslokall, men jag har väldigt svårt att uttrycka mina känslor. Det är väldigt jobbigt att ha allting inom sig hela tiden. Det finns två sätt för mig som det hjälpte att få bort ångesten. Det var antingen tabletter eller så var det musiken. Så det är självklart att musiken är viktig för mig nu. Liksom, den får mig andas rätt och den får mig att fokusera. Den får mig att bli komma tillbaka. Så musik betyder mycket för mig. Jag är 50% för min egen skull och 50% för min mammas skull. Hon har aldrig gett upp på mig, någonsin. Jag är inte skyldig henne någonting, men jag är ändå... Jo, kanske faktiskt. Jag är ändå skyldig henne att visa att... Skyldig henne en bra son. Typ. Det börjar närma sig. Men det är en bit kvar. Tjenare! Tjena. Hej! Vad heter du? Viktor. Hur ser din karriär framför dig, om du får chansen att bli artist? Jag skulle vilja stå på en scen, självklart nog, men... Skulle vara bäst på det jag gör. Du har någonting. Faktiskt. Det är bra. Vad ska du sjunga för oss idag? Sunday morning, Maroon 5. Varsågod, Victor. Sunday morning, rain is falling. Still some cover, share some skin. Yeah. But things just get so crazy. Living life gets hard to do. And I would gladly throw get up and go if I knew. Singing someday, it will lead me back to you. Oh, singing someday, it will lead me back to you. Wow, du kommer bli farlig. Victor, jag frågade dig, jag sa direkt, jag sa på dig, du har någonting och du har en röst som är gudomlig. Helt otroligt. Får jag säga en sak bara? Amen. Du har en sån jävels coolhet när du kommer in. En riktig kille från gatan bara som glider in. Och du har allting. Och det är det som är så jävla spännande. Nej, att följa dig. Du är helt värd din biljett. Grattis, du har gått vidare. Vi ses på slutet av det. Tack så mycket. Det är något alldeles speciellt med Viktor. Det syns på honom att det finns en riktig story bakom. Och man vill bara veta mer när han börjar sjunga. Och vilken satans röst han har. Den finns det känslor i. Wow. Wow, ja. Härligt. Förklara för oss vad det här betyder för dig. Ja, det är otroligt. Det är helt otroligt. Faktiskt. Svårt att förklara med ord. Välkommen till Stockholm. Välkommen till slut. Och du känner välkommen till Idol 2015. Wow! Mycket bra. Ja, grattis Viktor. Och som inte bara går vidare i Idol, utan även i livet.